Hej bloggen. Nu sitter jag i ett rum och gör ingenting. Ja, jävligt tråkigt bara. Idag har jag inte gjort så mycket när jag har varit med Henny. Bästa bruden Henny. Imorgon ska jag träffa Julia. Tror jag. Ja. Och idag så var vi i Mölndal. Så ja. Så är vi tillbaka till Kungsbacka. Nej, men ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag har typ inte gjort så jättemycket idag. Men att varit med en kompis då. Ja, men ni får det så bra. Så godnatt, nu ska jag gå och lägga mig. Får se.